Hallå där! Alla som är ute och kollar på YouTube till och från. Välkommen till kanalen, säger jag. Den här helgen är tanken att vi ska röra oss ut på lite mer okända marker. Vi ska åka så att, vi ska inte ens se en enda människa är tanken. Och framförallt så ska vi naturligtvis kontrollera så att de reparationer som jag har gjort på vagnen, att de fungerar. Och det är naturligtvis jätteviktigt. Vädret ser ut att kunna bli bra. Vädret är bra nu. Men det ser hyfsat ut för helgen så att jag tror att det ska kunna fungera. Så häng med så får vi se vad det blir för kul som vi hittar på. Ja, det är en hyfsat tidig söndag morgon på promenad ute i skog och mark kan man väl säga. Vi har placerat vår vagn en liten bit härifrån och jag passar på att gå ut och titta lite grann på hur det ser ut här i omgivningarna. Och det kan jag ju säga, det är inte mycket som stör. Ett svagt sus från trädkronorna och förstås en och annan mygg. Men det får man ju räkna med. Så här kan det se ut när man är ute och frikampar. Det är inte mycket som stör. Och solen passar på att komma fram bakom molnen. Jag nämner mygg. Ja, det finns. Och det finns även mindre attiraljer flygande. Men ändå inte så att det är något större problem. Å andra sidan finns det lösningar för det också. Jag brukar själv använda någonting som heter Thermacell. Någonting som fungerar alldeles utmärkt mot flygande insekter. Jag kommer att göra ett särskilt program eller video om detta lite senare. Så kan man åtminstone hindra sådana från att störa när man är ute i naturen. Det är så pass fantastiskt så det borde egentligen inte behöva innebära något större problem. Men det vet vi ju att en del är väldigt känsliga och då kan det vara bra. Men jag återkommer som jag sa till det. Så här är det när man är ute och frikampar uppe i den norra delen av vårt avlånga land. Det finns oerhörda ytor att röra sig på. Temperaturen är väldigt behaglig. Någonstans kring 18-20 graderstrecket. Helt perfekt. Till skillnad från de som har valt att åka till Spanien, Portugal och däromkring med de oerhörda temperaturer som finns där. Med dödsfall till exempel som resultat. Det är fruktansvärt. Det borde inte vara så. Å andra sidan kan man väl säga att vi har så pass stora ytor i vårt land. Så är det så att man vill vara ute och röra på sig så finns alla möjligheter även här. Nu är det ju förstås så att man vet inte riktigt från ett dag till dag hur vädret ser ut. Men det är väl det också lite grann som är tjusningen med just det livet.
Jag ska visa er lite grann hur det ser ut. Där jag går. Jag har vår hund som följeslagare. Ja, det är vackert. Och sommaren är naturligtvis fantastisk i vårt land. Men alla årstider har sin tjusning. Så man ska nog kanske inte helt bortse från att vintern tilltalar väldigt många olika människor också. Beroende på att just då kan de människorna utöva det som de tycker är mest intressant. Allt vad skidåkning, skoterfärder och diverse innebär. Vi har ett hygge här alldeles till höger om där jag går. Det ser ut att vara relativt nyplanterad tall som kommer upp väldigt fint. I norra delen av vårt land finns utrymmena. Här har vi en liten bäck som pålar som man kanske hör på håll. Ja, det är fantastiskt vackert. Och störningen är minimal. Det finns varken trafik, människor eller annat. Ja, som jag nämnde, diverse flygfält. Men det får man stå ut med och finna sig i. Grönskan är fantastisk. Det är nästan överväldigande. Och här finns det platser för både en och annan att nyttja och frikampa, som man brukar säga. Men man får också vara varlig med de platser där man är. Det är alltså ett ansvar som man har som frikampare att inte störa eller förstöra naturen. Var är vi då någonstans? Ja, i norra delen av Sverige. Det kan jag säga. Där tystnaden råder och lugnet för stressade människor, som naturligtvis även kan finnas här. Då kan man väl säga att det är en lisa för själen att befinna sig ute i naturen på det här sättet. En söndag förmiddag. Det kommer nog att bli en varm dag idag. Det känns redan nu. Men inte så varmt att det är något större problem. Nedanför oss här finns en rätt stor myr. Och jag misstänker att lite längre fram på säsongen så kommer det att finnas hjortron att plocka. Som också är fullt tillåtet. Och som man kan använda sig av det som vi har i Sverige. Som är helt enastående. Nämligen allemansrätten.
Det är inte alltid, och framförallt inte i andra länder som det fungerar. Men det är en frihet under ansvar, givetvis. Ett ansvar att se till att, precis som jag nämnde tidigare, att där vi är och befinner oss, när vi lämnar platsen, ska det praktiskt taget aldrig synas att det har funnits någon där. Då beter vi oss på det sätt som är rätt och riktigt, både mot markägare, natur och övriga människor. En oerhört vacker skog. Jag ska svänga runt lite, så får ni se hur det ser ut här. Här bakom mig så har vi någonting som är ganska typiskt, nämligen ett älgjaktzon som man ser lite här och där ute i markerna. En del lite kraftfullare moln börjar synas på himlen. Det kan innebära att vi får en regnskur idag. Ingenting som är något större problem med. Visserligen har vi haft mycket regn den senaste tiden och jag tror att många kan hålla med mig om att juni månad har inte varit särskilt märkvärdigt bra vädermässigt. Men hellre det än den extrema värme som råder på andra ställen på vår planet och som ställer till det för både människor och djur. Så vi får vara tacksamma för det väder vi har som gör att vi kan leva, andas och verka utan större problem. Det gäller att ta sig ner här också. Här och där i vårt land kan man stöta på sådana här, och speciellt i den norra delen av vårt land kan man stöta på sådana här saker. Nämligen att man hittar en så kallad kallkälla. Och det är ett fantastiskt ställe att få tag på friskt och rent och klart vatten. Så nu ska vi passa på att fylla upp vår dunk här med vatten. Lite till kan vi ta.
där kanske. Ja. Vågar man nu dricka sånt här vatten? Ja, det gör man faktiskt. Det är ett jättefint vatten med hög kvalitet. Man behöver inte alls vara orolig. Vatten. Direkt drickbart. Ja, tillbaka igen vid hemmets härd på farmen. Precis som jag misstänkte så har vädret hela helgen varit mycket bra. Någon liten regnskur på lördag. Men det är sånt man får räkna med. Och som ni har sett så har vi haft intressant exkursion ut i markerna. Och varit på platser där kanske inte särskilt många fötter trampar dagligen. Om ni hör ljud från omgivningen så beror det på att jag befinner mig ganska nära en större väg. Och så är det där vi bor. Men det var gilla läget. Inte mycket mer att göra med det. Ja, hoppas att ni tycker att den här videon var trevlig. Så ses vi kanske på nästa video. Hej hej!